42,10 kan en rättvinklig triangel vara likbent? Förklara ditt svar. Okej. Likbent, rättvinklig. Den. Om det här är lika med den. Så. Kom ihåg att om jag har 90 här, det betyder att de här två är 90. Så kan jag ha den så att den här är 90 och här är 45 och här är 45. Det går. Om jag kan ha den så har jag den här är lika med den. Så det går. Kan en rättvinklig triangel kan vara likvänd? Jo, det går. Och det basvinklarna blir 45 var.